här resterna efter supernoverna, vad händer då? Ja, i solens fall så blir det ju ingen supernova. Det blir inte ens en nova som är en liten supernova kan man säga. I solens fall så kommer, när vätet är slut så kommer stjärnan sjunka ihop och bilda en vit dvärg. Och det är en liten stjärna, temperaturen på ytan är ungefär 2000 grader. Och den kommer bara svalna och försvinna och bli svart så småningom. Mm. Har du en lite större stjärna, det blir en nova och den smäller. Och då har du, om restprodukten väger ungefär en solmassa, ungefär lika mycket som solen väger idag. Då bildar du någonting som kallas en neutronstjärna. Och det är i princip en enda stor atom. Mm. Och de kan snurra väldigt, väldigt snabbt. Beroende på att den här stjärnan, som vår stjärna, vår solen snurrar ju. Så att de tänker att de har bara en liten, liten stjärna kvar. Då har ju allt det här momentet, all den här rotationsenergi samlats i en väldigt, väldigt liten stjärna. En restprodukt i en stjärna egentligen. Mm. Så den snurrar väldigt, väldigt snabbt. Den kan snurra flera varv i sekunden. Oh. Och den kan man faktiskt, de kallas pulsarer. Just det. Mm. Och man kan mäta och man kan inte se stjärnan om man ser den från sidan. Men om vi råkar titta på den där polerna är så att säga. Polerna fungerar som strålkastare. Ja. Om du råkar ligga i riktningen med ditt teleskop och titta på en sån här stjärna och titta längs med polerna. Då kan du se den här polerna hur den glimmar till med väldigt, väldigt fast. Den blinkar till så att säga och då flera gånger per sekund. Oj, ja, okej. Om restprodukten väger 1,5 solmassa, då väger den här stjärnan så mycket och den är så liten att ingenting kan ta sig ifrån ytan. Och det är då man har ett svart hål. Så att inga partiklar kan lämna ytan, inga elektroner och inte ens ljus. Där inne finns det ljus. Men ljuset när det kastas upp från ytan, det är ungefär som kastas igen från jorden. Det ljuset vänder och ramlar tillbaka ner. Så det är när stjärnan dör? Ja, när riktigt stora stjärnor dör. Och då pratar vi minst 10 gånger så stora som vår sol. Mm. Då kan det bli ett svart hål i centrum.